9. Home and Health. Lesson 3. Sports and Exercise. Vocabulary. Listen and repeat. Han är stark. Han är inte stark. Hon är stark. Hon är inte stark. Vem är starkast? Kvinnan är starkare än mannen. Vem är starkast? Mannen är starkare än kvinnan. De tränar fotboll. Mannen tränar golf på sitt kontor. Jag tränar tennis. Laget från Brasilien har på sig gula tröjor. Laget från Frankrike har på sig blåa kläder. Det är 6 pojkar i det här laget. Det är 11 flickor i det här laget. Flickan övar piano. Pojken övar fiol i sitt sovrum. Kvinnan övar gitarr i vardagsrummet. Mannen övar fiol på teatern. Någon står vid dörren. Någon vill prata med dig. Någon är på kontoret. Någon är i duschen. Det här är ett bra ställe för att simma. Det här är ett bra ställe för att träna fotboll. Det här är ett dåligt ställe för att träna. Det här är ett bra ställe för att åka skidor. Ibland är det kallt här. Ibland är det varmt. Det är alltid kallt här. Det är aldrig kallt här. Limefrukter smakar alltid surt. Choklad smakar aldrig surt. Socker smakar alltid sött. Peppar smakar aldrig sött. Lesson 3. Sports and Exercise. Speaking. Listen and repeat. Den här mannen är stark. Den här mannen är starkare.
Den här kvinnan är stark. Den här kvinnan är starkare. Han är stark. Han är inte stark. Hon är stark. Hon är inte stark. Vem är starkast? Kvinnan är starkare än mannen. Vem är starkast? Mannen är starkare än kvinnan. Vilket lag spelar du i? Jag spelar i fotbollslaget. Varför tränar du idag? Därför att mitt fotbollslag har en match imorgon. Fotbollslaget tränar. Tennislaget tränar. Hon tar ett foto av golflaget. Hon borde städa sitt sovrum. Vi borde tvätta hunden. Du borde inte köpa den där, den är för dyr. Du borde inte ha på dig den där, den passar inte. Ska jag ha på mig den svarta kostymen eller den gråa kostymen? Du borde ha på dig den gråa kostymen. Ska jag ha på mig den blåa klänningen eller den svarta klänningen? Du borde ha på dig den blåa klänningen. Vi måste hitta ett bättre ställe för att spela fotboll. Vi måste hitta ett bättre ställe för att öva våra instrument. Han letar efter ett ställe för att äta. De letar efter ett ställe för att tälta. Det här är ett bra ställe för att simma. Det här är ett bra ställe för att träna fotboll. Det här är ett dåligt ställe för att träna. Det här är ett bra ställe för att åka skidor. De letar efter ett ställe för att studera. De hittade ett ställe för att studera. Vi letar efter ett ställe för att träna. Vi hittade ett ställe för att träna. Lesson 3. Sports and exercise. Pronunciation.
Listen and repeat. Ibland är det kallt här. Ibland är det varmt. Det är alltid kallt här. Det är aldrig kallt här. Jag övar fiol inomhus. Jag övar gitarr utomhus. Jag tränar fotboll inomhus. Jag tränar fotboll utomhus. Hon borde städa sitt sovrum. Vi borde tvätta hunden. Du borde inte köpa den där, den är för dyr. Du borde inte ha på dig den där, den passar inte. Var tränar ni? Ibland tränar vi här, ibland tränar vi i skolan. När tränar ni här? Vi tränar här på hösten. När tränar ni i skolan? På vintern. De letar efter ett ställe för att studera. De hittade ett ställe för att studera. Vi letar efter ett ställe för att träna. Vi hittade ett ställe för att träna.